Kryssa för alltid ska jag namnge dig. Det handlar om pronouncing. Behövde tid för att tänka strikt. Sen en Louis blev till Louie igen. Det är så jag minns det. Ingenting för mitt fel. Namngivning är blint och lita blint på varje kliché. Du tog SNF med i rådde Louis till din Louie. Yeah, yeah, yeah. Och du hade kanske rätt. Namnet slutar med det. Det slik kanske make sense. Så jag låtsas som att ingenting har hänt. Och stänger allting inne trots att livet inte snett. Läge sviger, ingen kan nå mig. Allt jag pekar på kan jag få. Hey, att säga mina namn är hit och miss. Inte Louie, inte Louis, utan Louis. Se mig hela esse i namnen. Ett, två, tre, sen välkommen ut till. Att säga mina namn är hit och miss. Inte Louie, inte Louis, utan Louis. Behövde tid för att återöppna ditt name. Men Louise är passé. Vill han nå ditt stadsdel. Ända är jag stuck i gamla namn på min handle. Louie är ett väldigt fullt namn. Inte mer jag kommer. Jag kommer att byta det till andra, andra, andra. Och du hade kanske rätt. Om namnet slutar med det. Det ser kanske make sense. Så jag låter som att ingenting har hänt. Och stänger allting i det. Trots att livet är snett. Läge sviger, ingen kan nå mig.